Hej, jag heter Billy Hidar. Jag föddes i Libanon och jag flyttade till Danmark och sen flyttat hit sedan 1,5 år innan. Och jag träffade, eller jag blivit medlem i Stagepool genom min för teaterlärare. Han rekommenderade mig att skapa någon konto i Stagepool. Och så jag gjorde det. Senaste det är idag och imorgon. Det är med någon finsk produktionsbyrå. De vill det om största person som vunnit championship i hockey i Finland. Och de vill göra typ någon, inte biografi, men typ någon based on true events film. Jag var statist där. Min roligaste jobb som jag fått, alltså jag kan inte välja för att de kommer att bli, men jag kan säga att min energi, det var typ med Be Confident, som är typ tand whitening eller tooth whitening company, som var i Borås och det var i Göteborg. Det var jättekul för att vi åtit så mycket, vi badat och vi hade någon jättetrevlig dag och vi festat hela tiden. Så det var den här reklam om gruppen som festade tillsammans, så det känns att det är något helt normalt. Men inomhus det var med IKEA som var jätte, alltså, de var jätte humble, de var jätte roliga och de var jätte hjälpsam och de sa jätte typ rekommendationer för mig om mig att jag kommer att göra alltså lyfta upp jobb för att de känner att jag vet vad jag gör. Så det här var min första jobb i Sverige i reklaminspelning. Och det var, jag kände mig jättenöjd, så det var jätteroligt för mig att börja. För min första steg, det var perfekt, eller nästan perfekt. Jag fick IKEA-jobbet efter 2 veckor av min konto, efter jag skapat min konto i Stagepool. Det var min första audition i Sverige. Det var min första typ reklam som jag anmälde till. Efter 2 veckor jag anmälde sig till någon annons i Stagepool, på Stagepool för den här reklamspelningen i IKEA. Och efter 1 vecka eller så här, de ringde och de sa till mig att jag är erbjuden till att göra audition. Jag gjorde det och de ringde mig typ en och en halv vecka efter. Så de senare sa att jag vunnit audition och jag blivit karaktär Max av den här 2016 karaktären.